Hej! I den här videon så tänkte jag diskutera the big questions. Jag tänkte dela med mig av mitt perspektiv på vad syftet med livet är. Vilka är vi? Vad gör vi här? What's the goddamn point med allt detta? Och så vidare. Det finns ju 1 biljard olika sätt att måla upp bilden av universum på. Och det här är helt enkelt mitt sätt. Jag hoppas att det kan bidra till att någons medvetenhet och syn på saker expanderar lite, eller att någon får någon slags hjälp av det. Innan jag börjar så vill jag först klargöra en sak. Jag kommer beskriva vissa saker med vissa objekt som den här Play-Doh-leran eller att skriva på en tavla och så vidare och så vidare. Och när man pratar om universella sanningar och universum på den här nivån så måste man förstå att det går inte att förklara sådana här saker helt korrekt utifrån ett tredimensionellt perspektiv. Så keep in mind att när jag förklarar de här sakerna med hjälp av sådana här föremål så kommer inte det ge en helt korrekt beskrivning av det jag försöker förklara. Tänk på det lite så här. Om jag hade haft ett tredimensionellt föremål och ritat det på ett tvådimensionellt papper så hade ju inte det gett en helt korrekt beskrivning, en helt fullständig beskrivning av det tredimensionella objektet. Eftersom att det beskriver inte alla dimensioner av det objektet. För på pappret ser det ut som ett platt objekt, vilket det ju inte är i verkligheten. Men att rita ett tredimensionellt objekt på ett papper ger en idé om hur objektet ser ut. Det är inte den fullständiga sanningen, men det börjar måla upp en idé. Och när du tittar på den här videon så vill jag att du behandlar mina ord och mina förklaringar på samma sätt som pappret och föremålet, så att säga. Så om mina ord och mina förklaringar är pappret så är verkligheten det tredimensionella föremålet. Om ni hänger med. Men vi måste förstå att ord i sig är begränsande i den mån att det delar upp saker till koncept. Och det är vad våra tredimensionella hjärnor gör. Okej? Och vi kan inte förstå de här sakerna genom tredimensionellt tänkande. Så istället för att försöka förstå de här sakerna ifrån ett tredimensionellt logiskt tänkande, försök istället förstå det via känsla. Försök förstå det via alla celler i din kropp. Försök förstå det här. Okej? Som det sagt, låt mina begränsande ord och förklaringar här plantera en idé hos dig så att du kan börja förstå det inom dig själv. Okej? Okej, så låt oss säga att det här är universum. Universums främsta intention är att lära sig om sig själv, utforska sig själv, att självförverkliga sig själv genom sig själv och att expandera. Jag använder ganska ofta ordet expandera, så jag tänkte att jag skulle förklara vad jag menar med det. Vetenskapsmän har kunnat observera att himlakroppar i rymden hela tiden ökar i avstånd ifrån varandra och man har därmed tagit slutsatsen att universum måste expandera hela tiden i storlek. Jag har lite problem med den här teorin och här är varför. När man har gjort den här observationen så har man gjort det från ett tredimensionellt perspektiv. Och vad vet vi om universum? Jo, att det är multidimensionellt. Och att se på någonting endast från ett tredimensionellt perspektiv kommer därför inte ge hela sanningen av bilden av universum. Och från ett tredimensionellt perspektiv så ser vi på tid och rum på ett sätt som inte inkluderar hela sanningen, så att säga. Så jag håller inte nödvändigtvis med om att universum expanderar i storlek. Jag säger inte att det inte är en korrekt observation.
Det är helt garanterat en helt korrekt observation, men från ett tredimensionellt perspektiv. Och utanför den tredje dimensionen så fungerar inte tid och rum på samma sätt. Och vi måste keep that in mind. Så det jag skulle säga är ett mer accurate sätt att se på universell expansion är att det expanderar i information, det expanderar i energi. Jag skulle beskriva det mer som hur vi pratar om att en person växer som person, så att säga. Du kan ju säkert observera i ditt liv att relativt till du är nu och relativt till du var när du kanske var 10, så har du så att säga växt som person. Det har hänt någonting inom dig. Du har expanderat. Inte i storlek nödvändigtvis, det har du förmodligen gjort också, men ni förstår. Utan du har växt i lärdom, du har växt i information, du har växt i energi. Och det är det jag menar främst när jag pratar om universell expansion. Så när jag säger att universum expanderar så menar jag att det expanderar i lärdom och energi och information. Så jag skulle säga att universum inte nödvändigtvis expanderar i storlek. Ungefär som hur en ballong expanderar när vi blåser luft i den. När jag pratar om universell expansion så menar jag lite mer som hur ett minneskort håller information till exempel. Dessa två minneskort är ju lika stora som varann till storleken. Men den ena har 16 GB minne, den andra har 32 GB minne. Man skulle ju då kunna säga att det ena minneskortet är mer expanderat i form av information än det andra minneskortet. Så återigen, här är universum. Det vill lära sig om sig själv för att kunna expandera, så att säga. Men universum kan inte lära sig av sig själv utifrån det här, vad vi skulle kalla fullständiga tillståndet. I det här fullständiga tillståndet så finns ingen kontrast. Det finns bara den totala sanningen av sin egen existens, så att säga. Det här, så att säga, fullständiga tillståndet av universum är vad vi skulle kunna kalla för en objektiv sanning. Det är sanningen ovanpå alla lager, så att säga. Och det finns vissa fundamentala egenskaper till det här tillståndet. Till exempel, det finns ingen separation. Allt är ett. Okej? Så universum kan inte lära sig om sig själv från det här fullständiga tillståndet. För universum behöver förstå vad det inte är för att förstå vad det är. Det behöver uppleva kontrasten av sig själv för att förstå sig själv. Tänk på det så här. Du som människa här kan bara förstå vad du är för att du kan förstå vad du inte är. Du förstår att du är en människa för att du förstår att du inte är en bil, att du inte är en lampa, att du inte är ett hus, att du inte är en katt, att du inte är en häst och så vidare och så vidare. Du förstår vad du är just nu för att du upplever kontrasten av dig själv. Så universums natur skulle kunna beskrivas som sanning, ljus, enighet, kärlek, positivitet och så vidare och så vidare och så vidare. Så att för att universum ska kunna förstå den naturen så behöver du förstå kontrasten av den naturen. Du behöver förstå motsatsen till det, vad det inte är. Så för att förstå sanning behöver du först förstå illusion. För att förstå enighet behöver du förstå separation. För att förstå ljus så behöver du förstå mörker. För att förstå positivitet behöver du förstå negativitet. För att förstå kärlek behöver du förstå rädsla. Och så vidare. Så universum skapar illusionen av kontrasten av sig själv inom sig själv. Till exempel, den ultimata sanningen av universum är att allt är ett. Och för att förstå konceptet av enighet så behöver du förstå separation. Så det skapar illusionen av separation
inom sig själv. Så vi här som människor upplever illusionen av att saker och ting är separata från varandra. Som att här är jag, där är kameran och här är bara genomskinlig luft av ingenting. Men sanningen är att från ett högre perspektiv så är saker och ting inte alls separerade från varandra. Allt är vibrerande energi som flyter in i varandra och tar sig form på olika sätt. Och det här är det som är så svårt för en tredimensionellt tänkande hjärna att förstå. Hur kan det vara möjligt att två sådana sanningar som enighet och separation kan existera samtidigt? De verkar ju motsäga varandra, men det kan de. Och det här är hur universum på ett sånt extremt intelligent sätt organiserar sig själv för att kunna lära sig om sig själv. Så det universum gör är att det separerar sig själv till vad som verkar som singulära perspektiv som tar sig form och uttryck av spektrumet på olika polariteter så att det kan uppleva kontraster genom dessa subjektiva perspektiv. Så låt oss superförenkla detta bara för att förstå konceptet av det här bättre. Låt oss säga att universum nu delar upp sig i två perspektiv här. Dessa två perspektiv tar sig i uttryck av olika ändar av en polaritet så att det kan uppleva kontrasten av sig själv. Låt oss till exempel ta polariteterna femininitet och maskulinitet till exempel. Dessa två polariteter är egentligen en enighet eller helhet. Men för att universum ska kunna förstå den helheten så kanske ett av detta perspektiv tar sig uttryck av en ände av polariteten, alltså femininitet, och den andra perspektivet tar sig uttryck av den andra änden av polariteten, alltså maskulinitet. Så nu när dessa två perspektiv delat upp sig i två kontraster, i två ändar av den här polariteten, så kan de se på varandra och hjälpa varandra att förstå sig själv genom att de båda upplever kontrasten av sig själva. Det feminina perspektivet förstår sin egen femininitet genom att uppleva kontrasten av det, alltså maskuliniteten, och tvärtom. Så plötsligt kan universum se sig själv, börja förstå sig själv, lära sig om sig själv och därmed expandera eller växa. Universum separerar inte bara sig själv till två perspektiv. Det separerar sig själv till triljoners, biljoners, gaziljoners olika perspektiv som alla tar sig uttryck och egenskaper av spektrumet av oändligt många kontraster och polariteter. Allt detta för att universum ska kunna lära sig om sig själv igenom dessa singulära perspektiv. Och det jag kallar för perspektiv är ju då alltså liv, livsformer. Du och jag. Ett annat sätt man skulle kunna förklara här är att universum projicerar sig själv framåt som ett singulärt perspektiv. Precis som att en ficklampa projicerar fram en ljusstråle, ett ljussken. Det här sker ju alltså inte utanför universum som det verkar när jag förklarar det så här. Det sker inom sig själv. Och det stannar inte här. Universum skapar inom sig själv olika dimensioner eller verklighetskonstruktioner eller världar där olika portion av sanning kan upplevas. Utifrån perspektivet av olika dimensioner så upplevs verkligheten olika. Så man skulle kunna säga att inom varje dimension eller verklighetskonstruktion så upplevs det olika mycket sanning och olika mycket illusion. Och vanligtvis brukar man prata om att det finns 11 eller 12 dimensioner i vårt universum. Och desto längre ner i dimensioner man kommer, desto mindre sanning, desto mer illusion upplever man. Desto högre upp i dimensioner man kommer, desto mer sanning, desto mindre illusion upplever man.
Så desto lägre ner i dimensioner man kommer, desto mer upplevs illusionen av separation. Och dimensioner existerar ju alltså inte på olika platser inom universum, utan de håller samma plats eller existerar samtidigt ovanpå varandra eller parallellt med varandra. Universum skapar alltså dessa världar eller verklighetskonstruktioner eller dimensioner inom sig själv så att singulära perspektiv kan lära sig om sig själv på olika nivåer av sanning, på olika nivåer av illusion. Så det gynnar alltså universums expansion att perspektiv upplever verkligheten från ett begränsat perspektiv, som det ju är att uppleva verkligen utifrån lägre dimensioner så att säga. När jag använder ordet illusion så menar jag helt enkelt när inte hela sanningen av något upplevs utifrån ett perspektiv. Till exempel, om jag hade hållit upp den här boken för er så här, så hade det från ert perspektiv verkat som en rak lång linje. Det hade varit en korrekt beskrivning, för det verkar ju som det från ert perspektiv. Men det är inte hela sanningen av den här boken. Det finns en helt ny dimension här som ni inte tidigare såg. Så det här skulle då kunna beskrivas som en illusion, för det är inte hela sanningen av den här boken. Så vi människor upplever verkligheten generellt från det vi kallar den tredje dimensionen. Det betyder att vi som människor upplever en massa illusioner i våran vardag. Det betyder att vi upplever illusioner som inte innefattar hela sanningen av universum. Till exempel, vi upplever tid som linjär. Vi upplever att det finns en dåtid, nutid och framtid. Detta är en illusion. Det är inte hela sanningen av hur tid fungerar. För utanför den tredje dimensionen så existerar inte tid linjärt. Allt händer samtidigt. Allting är bara en massa nu som händer samtidigt. Och som kan nås när som helst. Och det stannar inte här heller. För att universum ska kunna uttrycka ett singulärt perspektiv genom en lägre typ av verklighet eller dimension som inte innefattar hela sanningen av saker och ting, så måste det hitta ett sätt att filtrera ut en massa information så att det här perspektivet kan uppleva en begränsad typ av verklighet. Så att perspektivet kan uppleva en verklighet som innefattar illusion snarare än sanning. Så universum skapar olika behållare, fordon, uttrycksmedel eller mer känt som kroppar, vars funktionalitet och hjärnor filtrerar ut en massa information så att perspektivet kan uppleva en begränsad typ av verklighet. Så våra fysiska mänskliga ögon filtrerar ut en massa information så att vi bara kan uppleva visuellt en liten portion av sanning av det som egentligen existerar. Våra mänskliga och fysiska öron filtrerar ut en massa saker så att vi bara kan höra en liten portion av det ljud som egentligen existerar och så vidare. Allt detta för att det här skapar en väldigt specifik typ av verklighet som universum kan lära sig om sig själv igenom. Ett annat sätt att säga det på är att vi upplever bara saker som existerar inom vår mänskliga frekvensvidd. Man skulle kunna säga att universum zoomar in på sig själv så att det kan undersöka en specifik del av sig själv mer intensivt och djupare. Ungefär som att när en läkare specialiserar sig på en viss del av kroppen så att det kan fördjupa sig om ett visst område och därmed få mer kunskap om ett specifikt område. Jag har ett litet knep eller sätt eller metafor som man kan hjälpa sig själv att förstå det här bättre genom. Så om du vill, blunda och lägg fram dina båda händer framför dig på dina knän eller vad som helst.
Så det vi nu ska göra är att zooma ut och in vårt fokus och se vilken skillnad det gör på intensiteten av vår upplevelse av något. Så börja med att lägga allt ditt fokus på din högerhand. Vi investerar nu alltså majoriteten av vårt medvetna fokus på högerhanden här. Vi zoomar in på högerhanden. Det du kanske märker nu är att när du zoomat in ditt fokus på din hand så blir du mer intensivt medveten om den. Ta sedan ditt medvetna fokus och zooma ut det så att du nu håller fokus på båda händerna samtidigt. Nu är du inte längre lika intensivt medveten om en hand. Tänk dig sedan att du nu skulle ta ditt fokus och hålla det på allt som existerar i universum. Det här är vad vi skulle kunna kalla för det absolut objektiva perspektivet, som håller alla perspektiv samtidigt. Det här kanske låter lite flummigt, men det här är exakt det universum gör när det blir till ett perspektiv. Det zoomar in sig själv på en hand, på ett liv, för att kunna bli mer intensivt medveten om den delen av sig själv. Så helt enkelt, vi som människor upplever generellt verkligheten från den så kallade tredje dimensionen. Det betyder att vi upplever en väldigt begränsad bild av den totala sanningen av universum. Vi upplever en rad illusioner som till exempel tid och rum. Vi upplever att saker och ting är separata från varandra och att allt emellan bara är genomskinlig luft. Vi tror generellt att vi slutar existera när vi dör. Vi tror generellt att det inte finns någonting annat utanför den här tredimensionella verkligheten. Och så vidare och så vidare och så vidare. Vi lever och upplever verkligheten utifrån en liten bubbla, skulle man kunna säga. Men det finns ju alltid ett syfte med den här bubblan. Det finns en positiv och bra sak med att leva utifrån ett begränsat perspektiv, för det gynnar universums expansion. Vi är menade att komma hit och komma in i denna typ av upplevelse och tillfälligt glömma bort vår oändliga natur. Så att vi istället kan bli helt och fullt investerade in i det här inzoomade perspektivet. Vi är menade att skratta åt folk som mig som kommer hit och pratar om saker utanför denna 3D-verklighetsbubbla. Och vi är menade att tycka att folk som mig är helt crazy bananas. För vi är menade att inte veta om allt det just nu. Vi är menade att filtrera ut allt det just nu. Tänk på det så här. Om vi hade vetat om allt så hade vi inte varit lika investerade i våra mänskliga upplevelser. Ungefär som att desto mer vi är investerade i en film vi ser på, desto intensivare känslomässig upplevelse blir det för oss. Eller när vi spelar ett tv-spel till exempel, desto mer vi är investerade i det tv-spelet, desto intensivare upplevelse blir det. Men anledningen till varför de flesta av oss inte är lika investerade i tv-spel eller filmer som vi är i våra egna liv är för att vi är så fullt medvetna om att filmen eller tv-spelet är en temporär upplevelse, en temporär visuell upplevelse. Vilket våra liv också är, men vi är inte medvetna om det just nu. Och ja, det stannar inte här heller. När universum projicerar sig framåt som ett singulärt perspektiv, ungefär som när ficklampan projicerar framåt ett ljussken, så gör universum det med intentionen att lära sig om vissa kontraster, dynamiker och ämnen genom just det specifika perspektivet, genom just det specifika livet. Innan jag går in på den här nästa delen så vill jag först förklara att en av de illusioner vi ofta upplever som människor är att saker och ting kan ske av en slump, att saker och ting kan ske av en olyckshändelse, av bara tur eller randomly så att säga. Det verkar som det när vi ännu inte har sett hela bilden av sanningen. När vi inte ännu har sett hur allt samspelar med varandra och hur allt är connectat till varandra.
För sanningen är att allting som sker i universum sker av en orsak och har en konsekvens. Att säga att något sker av en slump är att säga att något sker utan en orsak, vilket inte är sant. Så det skulle kunna sägas på ett annat sätt att allting sker genom fokuserad intention, fokuserad energi eller fokuserad tanke. Man skulle också kunna beskriva det genom att säga att allt som existerar är medvetande som tar sig form på olika sätt. Och det är medvetande som står bakom intentionen bakom allt som sker. Som slump egentligen är en illusion och inte hela sanningen om något, så betyder det också att ett liv och allt som involverar ett liv inte heller sker av en slump. Allting sker genom fokuserad intention. Det här betyder att innan du var perspektivet av du och innan jag var perspektivet av jag, så var vi oändligt medvetande som existerade utanför den här typen av upplevelse. Och vi hamnade alltså här i de här perspektiven genom fokuserad intention. Så eftersom att slump egentligen är en illusion, så betyder det att det inte är en slump att du ser ut som du gör, att du gillar det du gillar, att du har de talangerna du har, att du är född i den familjen du är född i, att du är född på den plats du är född i, att du har den uppsättningen av DNA och gener som du har, och så vidare och så vidare. Allt som händer sker utifrån en orsak, en intention och ett syfte som gynnar universums expansion. Så ett perspektiv väljer, så att säga, familj, DNA, talanger, miljö, allt sånt där utifrån vad som hade gynnat vad det här perspektivet vill utforska och lära sig om för ämnen, kontraster och dynamiker i ett specifikt liv. Det är nästan som att vi väljer in i ett ihopsatt paket av en massa olika faktorer som gynnar just det vi vill utforska genom ett liv. Det här med så kallade livsintentioner kan vara en väldigt komplicerad sak att prata om, för det finns så oändligt många sätt det kan ta sig uttryck på. Och det finns så mycket som är inkluderat i konceptet av livsintentioner. Vissa av oss har mer väldigt specifika livsintentioner för vad vi vill göra här, vad vi vill utforska här och så vidare. Medan andra inte har lika specifika intentioner. Vi kan ha förbestämda intentioner för vissa personer vi vill träffa som vi vet kommer gynna vår egen expansion och så vidare. Vi kan ha intentioner för något vi vill utföra här och så vidare och så vidare. Oändligt, verkligen. Det är också viktigt att nämna att en förbestämd livsintention är just det. Det är en intention. Det är lite som att om vi skulle bygga ett hus så har vi intentionen att bygga ett hus och vi har vissa intentioner för hur vi vill att huset ska se ut, vad vi vill använda det till och så vidare och så vidare. Så vi kanske ritar en ritning på huset, hur vi tänker oss att det ska bli. Men den här ritningen är ju inte något vi måste gå efter. Det är en plan, det är en tanke, det är en intention. Men under byggets gång så skulle vi kunna ändra på ritningen. Vi skulle kunna sätta dit en skorsten på taket av huset. Vi skulle kunna sätta dit en extra dörr. Vi skulle kunna måla väggarna gula och så vidare och så vidare. Så folk brukar ofta diskutera, är våra liv förutbestämda eller har vi ödet i våra händer så att säga? Och jag skulle säga att det är både och. Det finns en intention som vi menade att följa, men det är en plan, det är en ritning. Men det är inte en utspelad saga som vi bara lever igenom. I varje sekund så har vi biljoner olika potentiella vägar att ta. Så ödet ligger alltid i våra händer. Så nu tänkte jag förklara en väldigt viktig del i det här med livsintentioner. Men det är som sagt inte
lika simpelt och okomplicerat som jag förklarar det, men det ger en bild. Så vi vet att kontrast är nödvändigt för expansion och lärdom. Vi behöver förstå båda sidorna av någonting för att förstå essensen av det, så att säga. Så låt oss säga att vi har ett perspektiv här, ett liv som har intentionen att lära sig om ovillkorlig kärlek. Universum vet att för att kunna uppleva och fullt förstå konceptet av ovillkorlig kärlek så behöver det först förstå motsatsen av det, alltså kontrasten av det, som då skulle kunna vara villkorlig kärlek. Så universum projicerar detta soon to be singulära perspektivet in i en slags dynamik, miljö, uppsättning, DNA och gener, familj och så vidare, som gynnar de intentioner som det här perspektivet vill uppleva genom det här specifika livet. Alltså, det här perspektivet projicerar sig framåt och tar sig formen av ett nytt liv i det här fallet, mänsklig familj. Så i det här fallet, eftersom detta perspektivet vill utforska dynamikerna kring konceptet ovillkorlig kärlek, så hade det förmodligen valt att så att säga komma in i en miljö där det som barn fick uppleva motsatsen av det, villkorlig kärlek. Att uppleva perspektivet av en miljö som älskar villkorligt kommer kännas som smärta för den här personen. Så det som nu händer är att det här perspektivet börjar förstå vad det inte vill. Det vill inte bli älskat villkorligt. I samma sekund kommer det att ge upphov till viljan och drivkraften att uppleva tvärtom, ovillkorlig kärlek, vilket ju är en av detta perspektivets livsintentioner. Detta är hur universum lyckas uppleva kontrasten av sig själv genom ett perspektiv, genom ett liv. Ett par andra exempel på kontraster som ett perspektiv skulle kunna vilja utforska i ett liv skulle till exempel kunna vara att det vill utforska fritt uttryck och därmed först behöver förstå konceptet av förtryck till exempel. Eller ett perspektiv kanske vill utforska dynamikerna kring gemenskap och därmed måste först utforska konceptet av isolering till exempel. Nyckeln i allt detta är våra känslosystem. Våra känslosystem är menade att hålla oss i linje med våra livssyften, alltså vad som vi skulle kunna säga leder till mest universell expansion och lärdom. Våra livsintentioner är alltid lika med positiva känslor, lycka, glädje och hälsa. Så våra positiva känslor, alltså känslor som känns positiva för oss, indikerar att vi är i linje med våra livsintentioner, våra hälsa, lycka och universell expansion och så vidare. Och våra negativa känslor indikerar att vi är ur linje med våra livsintentioner, hälsa, lycka, expansion och så vidare och så vidare. Det här är varför det är så extremt viktigt att vara i kontakt med sina känslor. Det är inte bara något abstrakt distraktionsmoment i våra liv, utan det är menat att vara GPS som håller oss i linje med det enda som egentligen spelar någon roll, alltså lycka. När vi är ur kontakt med våra känslor så är vi ur kontakt med själva kärnan och hjälpmedlet som är menat att hålla oss i linje med lycka. Så för att sammanfatta allt detta, livets syfte skulle kunna beskrivas och definieras på många olika sätt. Det skulle kunna sägas att livets syfte är lärdom och expansion. Det skulle också kunna sägas att livets syfte är att följa våra positiva känslor, vår lycka och glädje. Och om det som känns som lycka och glädje för just dig skulle råka vara till exempel att måla, så skulle vi kunna säga att livets syfte är att måla. Begränsningen i att vara människa skulle kunna ses som det vackraste med att vara människa. För det är själva begränsningen som gör att vi kan lära oss och expandera både på en individuell nivå och på en universell nivå. Så vi borde inte använda den här typen av högre information för att ta oss bort från livet. Vi borde använda den här typen av information för att bli så närvarande och investerande och levande
i våra mänskliga upplevelser vi bara kan. För det är det vi är menade att göra. Vi är här för att vara här, inte där. Här! Okej? Så om det är någonting du tar från den här videon, låt det vara det här. Din lycka, din hälsa, din expansion är det enda som spelar någon roll. Det enda du behöver tänka på är att följa det som känns som lycka, kärlek och expansion för dig. Innan jag avslutar den här videon så vill jag kort bara prata om konceptet av Gud. Vi kan se på verkligheten och universum från olika perspektiv. Mitt perspektiv att se på universum skulle kunna beskrivas som ett mer filosofiskt och metafysiskt perspektiv. Och mitt jobb i det är inte att se, har den här personen rätt eller har den här personen rätt? Vem har fel? Vem har rätt? Mitt jobb i den här situationen är att se hur har alla de här pusselbitarna en plats i samma stora pussel. Ofta när vi diskuterar universum, världen och livet så är det som att vi alla ser på olika hörn av samma målning. Någon kanske observerar ett hörn som är blått och är därmed övertygad om att målningen måste vara blå. En annan kanske observerar ett hörn som är rött och är därmed helt säker på att målningen är röd. En tredje ser ett hörn som är grönt och tar då slutsatsen att målningen måste vara grön. Och en fjärde ser ett svart hörn och målningen måste ju därför vara svart. Och sen så står vi här och bråkar om vem som har rätt och vilken färg tavlan egentligen är. När sanningen är att tavlan är alla dessa färger. Bara det att vi alla såg det utifrån olika hörn av den totala målningen. Så frågan är inte hur rätt eller fel en teori är. Frågan är hur mycket sanning innehåller den här teorin och hur mycket är den byggd på illusion. Och när det kommer till konceptet av Gud så skulle vi kunna beskriva det här fullständiga icke-kontrasttillståndet av universum som alltså är det yttersta lagret av sanning av universum som Gud. Det beror på vad vi väljer att kalla det och hur vi väljer att se på det. Men det typiska religiösa sättet att se på Gud har brister i den mån att det beskriver illusion till stor del mer än vad det beskriver sanning. Och här är varför. Det typiska religiösa sättet att se på Gud beskriver separation. Det typiska sättet att se på Gud är att här är vi och här är Gud i form av ett separat medvetande som bestämmer över oss eller har makten över oss eller vad det nu ens tro innefattar. Problemet är att det yttersta laget av sanning inom universum är enighet. Allt är ett. Det betyder att det finns ingenting som heter separation i universum. Så om vi nu vill kalla det här för Gud så betyder det i så fall att vi är Gud. Vi är universum. Vi är ett uttryck av universum. I det yttersta lagret av sanning så finns det inte ett separat medvetande som vi behöver leva upp till eller som är separat från oss. Allt är ett. Så istället för att se på Gud som ett separat medvetande eller perspektiv så hade det varit mer accurate att se på Gud som alla perspektiv tillsammans. Vi är individuella uttryck inom allt det som är ett. Precis som att en våg till exempel är ett individuellt uttryck av havet. Men det går fortfarande inte att säga att vågen inte är havet. Det är vågorna tillsammans som gör havet. Eller precis som att en solstråle är ett uttryck av solen, men det är fortfarande solen. Eller som att bitarna av en krossad tallrik fortfarande är tallriken. Det är bitarna av tallriken som gör helheten av tallriken. Och jag vill också säga att
universum vet inte allt om sig själv än. Om det gjorde det så hade det inte funnits någon poäng med att vi satt här i våra liv och lärde oss en massa saker. Jag brukar se det som att universum står med öppna armar för att alltid expandera och lära sig nya saker. Och sen skulle vi alltid kunna ta saker ett steg längre och ställa frågan: okej, men vad är poängen och syftet med att universum expanderar och lär sig då? Men ungefär där börjar min gräns gå för vad som blir lite mycket. Så vi sparar det till en annan gång, helt enkelt. Jag tror det var allt jag ville säga för denna gång. Så tack för att du tittar. Hoppas du har lärt dig någonting nytt och att du följer din happiness. Okej, bye.